Ja, men hallå då! Idag ska jag ta och installera ett par Volvo originalhögtalare som heter Volvo Sound. Ett par gamla, riktigt klassiska, fina högtalare som sitter i framdörrarna. Så häng med! Några originalhögtalare här. Som kommer ursprungligen ifrån min Volvo 240 från 1983 som jag hade mellan 1998 och 2003. Jag tycker det var synd att de här ska nu fortsätta att ligga på hyllan, utan vi tar väl och sätter dit dem istället. Jag bara hitta högtalarkablarna, vad har den blivit av? Egentligen spelar det inte så stor roll, för jag bara sitter något. Ska vi se här. Vad har den blivit av? Där! Där är någonting. Där! Det är rena fiskedammen det här. Sätter vi den på det här hålet. Gallret bryr sig inte om vilket. Det är faktiskt, det går inte att sätta de här fel, så att spela i fel fas då. Plus på plus och minus på minus ska det vara, annars så blir det felfasande och då låter det som vakuum i öronen när man lyssnar på vad högtalarna spelar. Jag kan nog sitta så här i alla fall. Men det var ju hemskt vad kablarna de var korta. Det är den här. Den svarta höljet där blev väldigt stelt efter många år. Jaha, ja. Ska vi se om vi hittar rätt. Volvo Sound. Det är grejer det. Jag har faktiskt en original bandspelare också liggande från samma bil som jag hade. Den här 83an. Så då blir dörrsidan mer solid. Kolla, så här ska det se ut. Så här ska det verkligen se ut. Kolla, visst blev det här mycket bättre. Det är ju helt rätt högtalare till att sitta i den här dörren. Kartvacket kan man inte sätta dit ännu på ett tag. Vi har ju viktiga grejer att göra. Ja, så får jag installera på andra sidan. Ja, då hoppas vi väl att det här blir lika enkelt på denna sidan då. Man vet ju aldrig. Allt kan ju hända. De här högtalarkonerna är ju faktiskt riktigt fina fortfarande, med den här formen, den kan ju lösas upp av solljus och tidens tand. Men av någon anledning så har de här lyckats hålla. Och det är ingen som har tryckt in dammkåpan här i mitten heller.
Det är med ett klassiskt fenomen. Det är ju så intressant att trycka in den. Ja, jag vet inte varför. Folk de har lite tics. Men det har inte jag. Jag har inga tics. Det har jag säkert. Jag är inte så uppenbar. Snackar jag mycket skit här igen. Nu får ni ska ha lite lördagsnöje. Kolla på när jag gör någonting med bilen här. Klassiker är också att råka köra in skruvmejslen genom konen. Det är det många som har gjort. Jag har aldrig lyckats med. Men förhoppningsvis gör jag aldrig det heller. Det är ingen nytta att köra skruvmejslen i konen. Det blir inget bra. Undrar vad det har suttit för högtalare här, original i den här 88. Det kanske ni vet. Men ska man ha bra ljud i den här bilen så ska man ju inte spela med de här. Men det är ju i alla fall någonting att spela med innan man installerar något seriöst. Vi kanske ska gå igång med motorn först. Kanske man bara, aj vi skiter det. Installera ljud istället. Kan den ju stå här upppallad och spela ljud. Varför inte? Det var ingen dum idé. Man drar ju ingen bensin då ju. Det blir inga koldioxidutsläpp. Men det blir det nu. Men å andra sidan så gillar mina växter då. Farligt, nu är vi inne på politik här. Vad ska vi inte hålla på med på den här kanalen, kan jag säga. Inget politiksnack här inte. Politikfri kanal. Den enda kanalen på YouTube som är 100% politikfri. Åh oh, nej! Jag körde skruvmejslen i kona. Nej, det gör jag inte alls. Jag pallar inte att sitta i den ställningen bara för ni ska se vad jag gör. Det är bättre att ni ser ryggen på mig. Är detta för video? Ja, men det är ju lördagkväll. Fattar ni själva? Dricker Ramlösa hela veckan får man ju dricka en öl på helgen, eller hur? Fast jag har inte druckit någon öl idag. Sådär ja, kolla! Det blir minst lika bra på denna sidan. Helt fantastiskt. Kan ju inte bli snyggare. Nu är min 83 jag hade så installerar jag högtalare här nere. Så kallad kickmonterad högtalare. Och här hade jag ett 6,5-tums kit ifrån Pioneer. Ni ska få se här. För jag har samma högtalare kvar med originalkartong och allting. Så jag kanske kan installera dem här framtiden. På samma sätt som jag hade, fast kanske ännu bättre då. För man är ju lite äldre så man har ju blivit lite bättre på att göra saker. Vissa saker är man ju bättre på i alla fall. Och det är väldigt tajt att få plats med en högtalare nere vid kopplingspedalen. Men jag lyckades förra gången så jag ska nog lyckas denna gången med. Ja, här kan man ju sätta originalstereon då. Så det har varit kul att testa. För det finns ju originalkablar här som passar. Så det är bara att plugga in i den 9-poliga kontakten som finns här inne. Vi ser vad den är. Ja, nu välter jag snart ner grejerna som ligger här. Ja, det ligger 9-polig kontakt där inne.
Ni ser den där. Så det är bara plug and play. Och det kan man ju testa utan att ha en fungerande motor. Jag har även limmat, jag har fått limma ihop den här plattan som ska sitta här i taket. Jag har inte satt dit den än, för jag tyckte det att jag kunde ta och vänta lite med det. Det är fortfarande lite smutsigt här i taket, tycker jag. Så man får ligga där så länge i facket. Här uppe kan man ju sätta en stereo med om man vill. Man kan ju ha originalen här nere. Eller kan man ha detta som ett fack och kunna lägga grejer i. I min gamla 83 så hade jag stereon här uppe. Jag tycker det är en bra plats för att ha man mer översyn här. Men jag hade inte den där hela tiden. För att det var där jag började med att ha den. Men sen ska jag få en annan stereo. Och det var så mycket kablar och grejer bakom den. Så jag tyckte det blev bättre om jag kunde ha den här nere. Och det var när jag tävlade i Decibel Drag Racing. Så blev det mer praktiskt att ha spelaren här nere. För av någon anledning så var det lättare att nå med fjärrkontrollen utifrån till en plats här nere. Än att kunna manövrera den här uppe. Och sen så ville det skaka mer här uppe. Medan den här platsen är mycket mer solid i bilen. Så man slapp att se den börja skaka för att man spelar högre decibel. Ja, tack ska ni ha för att ni har kollat på den här videon. Och det är så att jag har beställt lite grejer. Så i nästa video så har jag delat till 240. Jag har delat till golfen. Och jag kan fortsätta med och försöka få ihop både den bilen och den här bilen. Det som ska göras med den här, det är ju att försöka göra ett startförsök med den. Så jag har köpt lite ny bränsleslang, bränslefilter och ett nytt bränslerelä. Och sen kommer jag göra ett försök med det. Men även här under ungefär samma tid som jag håller på med det så kommer golfen att få ny växellådsolja. Jag ska täta avgassystemet på den också. Det är lite läckage framme. Sen ska jag köra besiktiga den. Så det kommer lite sådana grejer också. Men måste ju försöka få igång den här Volvo 240 nu. Jag har ganska säker på att den kommer att studsa igång faktiskt. Så det kommer att bli i avsnitt 21. För det är då det blir jackpot, eller hur? Ja, det hoppas vi på. Ha det bra nu. Hej så länge. Ja, man har ju en liten samling stereos. Och här har vi då Volvo 240s originalbandare. Och den här 83an då. Volvo 4 Stereo heter den. Eller Volvo 4 Stereo på svenska. Men det är ju lätt att glömma bort svenska. Den här stereon köpte jag 2001 på Hifi-klubben. Jag gav 2495 kronor för den då. Och den hade fjärrkontroll. Så därför kunde jag använda den när jag skulle tävla i Decibel Drag Racing. Och lite senare så gick jag över till den här. Det här är då en Pioneer DH. P7100R. Och
den fjärrkontrollen var inte mycket att hänga i julgranen. Så jag hade en annan fjärrkontroll. Jag kan inte visa den här just nu, men den gjorde att jag kunde pausa. Ja, likadant. Det kunde jag inte göra med den andra, för jag kunde bara stänga av CD-spelaren eller byta spår. Så man kunde inte pausa med den. Och sen så har den här mycket bättre lågnivåutgång. Men nu är vi verkligen inne på bilstereoområdet här. Och det var inte riktigt meningen. Men vi kan väl hoppa över lite mer på det spåret också om ni vill där och vill se lite mer om bilstereos. Jag har lite erfarenhet inom det ämnet. Skulle aldrig kalla mig för expert på någonting, för jag är mer tusenkonstnär. Så jag kan lite av varje.